Du, nu är det dags tror jag att kontakta Malin Gramer. Ja, för lite fjärils... Foto. Hon är på jakt efter det perfekta fjärilsfotot. Idag så är jag i ett naturreservat i Skåne och det heter Drakamöllan. Och här framme ska jag träffa Ulf Westerberg som är fotograf och har också varit intresserad av fjärilar sedan urminnes tider. Och han ska lära oss ett och annat som vi kanske inte vet och sen ska också plåta lite fjärilar. Fjärilar är en passion för mig, absolut. Jag har varit sedan jag var 10 år gammal. Förutom att de glädjer oss med sin närvaro och är vackra. Är de en mycket viktig kugge i ekosystemet. Jag har sett en fjäril. Den fjärilen var blå. Jag har sett en fjäril. Så vacker att se på. I maj månad när fågelkullarna ska växa upp så är de flesta småfåglar oerhört beroende av fjärilslarver som mat. Och jag tror att talgoxen är beroende av fjärilslarver till 85% av siffran är. Så de är väldigt viktiga. De är helt enkelt väldigt bra föda för fåglar och därmed en viktig kugge i hela ekologiska systemet. Hej! Hej! Malin! Ulf! Trevligt, jag förstod nästan att det var du. Men hur svårt är det inte att fotografera fjärilar? Att om man vill någonting så lyckas man väl oftast med en så småningom trots att saker och ting kanske är emot dig. Och det finns, jag ska inte säga knep, men när du lär dig hur fjärilar så att säga, lever och beter sig så är det inte så svårt, så det är jättesvårt tekniskt längre. Mm. Till exempel en dag som idag som inte är jättevarm. Nej. Utan den är nästan lite småsvål. Ja. Så är det ju fjärilarna mycket lugnare. Det är inte så kallt så att de inte vill vara ute, utan de är ute. Kommer det vara en bra dag att hitta fjärilar? Ja, det är en bra dag för, det är en bra dag för fotografi. Gud, vi har kommit 3 meter och redan hittade vi en liten bastardfjäril. Åh, Ulf, titta på den där! Vad är det för någon? Där är en vitfläckig guldvinge. Alldeles nyfläckt. En hane. Hur vet du det? Honan har mycket mer fläckar på vingarna och är brunare. Det är bara hanen som är så här intensivt röd-gul. Men är den vanlig? Relativt vanlig, ja. Okay, jag trodde jag hade hittat någonting som kanske inte fanns. Fasiken. Aj, tisslarna. Alltså här är ett läge där man kan behöva en hov. Här, jag har en hov. Ska jag ta den, eller? Ta in den. Du får ta den. Och säg vad 17 det här är. Mm. Nu ska vi se vad 17 det där är. Oj, det där har du gjort förut. Ja, den ligger där i. Aha. Och det där är en blåvinge, väl? Mm, en blåvinge. Och den är blå i mitten, men den är brun på utsidan. Mm. Det här är en ängsblåvinge. Oj, vad fin. Den är fin, ja. Visst är den fin? Kan du se om det är en han eller hona? Det är en hane. En hane. Hur ser du det? De är alldeles blå. Ja, den är blå när den vecklar ut sig? Ja, på ovansidan. Honorna är inte alls, de är bruna. Jaha. Det är ofta kommer man att ta. Största hotet mot fjärilar i allmänhet är utan tvekan människan. Vi tillåter inga som helst vilda marker, vilda ytor att bara vara. Utan vi brukar dem. Och det är ju sådana marker som fjärilarna älskar och vill ha. De är beroende av för sin levnad. Det är örtrika ytor med massor av växter. Och utvecklingen i andra industrialiserade länder är ju betydligt värre som i England och Holland. De har förlorat närmare 50% av sin dagfjärilsfauna de senaste 150 åren. Så illa kan det gå. Här ser du som några 4 vingar liksom. Varför gör den det, Ulf? De sitter väldigt lustigt. Ja, visst gör den. Det gör den familjen. Tjockhuvudfjärilar. De har den, de ser ut som, det finns en amerikansk stridsflygplan, F-50. De har exakt samma form. Det var precis det jag tänkte. Ja, den ser precis ut som en stridsflygplan från en viss vinkel. Som en F-50? Ja. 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 Ulf, vad är det? Titta på den. Den jag hoppas vi skulle säga. Är det sant? En silverstackad pärlemorfjäril. Ah. Där har du kanonläge. Wow! Jag brukar säga att en som har trädgård kan ha en lite vildare trädgård.
och inte vara så där väldigt noga med att ansa den i alla delar. Vi kan plantera växter som är fjärilsvänliga. Och vi kan ju bara genom vår blotta närvaro så att säga, och besöka sådana här ställen kan vi också bidra. Ah. Vad sa du att det här var? En blå, en äng? Ängsblåvinge, en hona. Oj. Jag har fått ganska många fina. Och sen har jag också fått en groda. Jag har också fått en spindel med en äggsäck. Och en stor vårtbitare och en broms på foto. Och så tror jag att jag har fått dig också. Ja. Mitt bland alla de här fjärilarna. Tack så jättemycket för att jag fick hänga med dig idag. Ja, tack själv. Och att jag har lärt mig en hel del. Ja, jättekul. Ha det så bra. Tack, tack. Tack, hej. Jag har sett en fjäril, så vacker att se på.